Svenska forskare har upptäckt att så kallade stamceller hos möss kan omvandlas till celler i andra viktiga organ som hjärta och lever. På sikt kan upptäckten leda till att människokroppen kan reparera sig själv. Nu väcks nytt hopp för patienter med bland annat MS och Parkinsons sjukdom. Det är en grupp forskare på Karolinska institutet som nu kan visa att celler som har förmågan att bilda flera olika typer av celler, så kallade stamceller från hjärnan, kan anpassa sig efter omgivningen. Så att om till exempel stamcellerna från hjärnan sprutas in i hjärtat så utvecklas de till hjärtceller. Det här gäller alltså möss, men det finns stora förhoppningar om att också ska kunna gälla människor. En artikel om den här upptäckten publiceras idag i den ansedda amerikanska vetenskapstidskriften Science. Sedan tidigare används mänskliga embryon vid behandling av Parkinsons sjukdom. Men det finns flera problem med det här. Dels är det etiskt kontroversiellt att använda embryonal vävnad, så man skulle gärna undvika det om det går. Sen är det också faktiskt en stor brist på vävnad. Och det finns också andra komplikationer, som att man kan få immunologiska avstötningsreaktioner. Så det är en attraktiv tanke att man skulle kunna använda kanske till och med patientens egna stamceller, att hjälpa en patient att läka sig själv helt enkelt, att kunna bilda nya nervceller av just den typ som har skadats. Bensinbolagen har samarbetat om rabatter. Det erkände OKQ8:s ordförande Göran Lindblå idag. Alltså vårt företag har tagit emot och i något fall lämnat information angående i samband med den här rabattsaneringen. Hur kunde det bli så? Ja, det är en mycket bra fråga. Och det är ju naturligtvis självklart i strid med de interna instruktioner vi har. På Konkurrensverket pågår fortfarande utredningen om bensinbolagens samarbete. Och skulle de fällas för olaglig kartellverksamhet väntar böter i mångmiljonklassen. Ja, jag ber om ursäkt om att vi förfar felaktigt. Vi ska inte bryta mot lagar och avtal, utan vi ska vara det goda företaget och vara ett föredöme. Och det har vi inte varit i det här fallet. Statsminister Göran Persson lovade idag att resavdragen till och från jobbet ska höjas som en följd av det höga bensinpriset. Enligt Persson kommer det däremot inte att bli någon sänkning av bensinskatten. Den teknikdominerade Nasdaq-börsen i USA hade kort före stängning ikväll stigit med 6%. Också Stockholmsbörsen steg kraftigt idag, plus 4,3%. På Miljöpartiets kongress i Vadstena avtackades ikväll Birger Schlaug efter 11 år som ett av partiets språkrör. Birger Schlaug har 2 gånger varit med om att föra in Miljöpartiet i riksdagen. Förra årets NATO-bombningar mot serbiska mål i Kosovo var inte krigsförbrytelser som behöver utredas. Det hävdade FNs chefsåklagare Carla Del Ponte inför säkerhetsrådet i New York idag. Därmed avfärdades klagomål från jugoslaviskt och ryskt håll. Det blir blåsigt och ostadigt väder för norra delen av landet imorgon. I södra och mellersta Norrland blir det tidvis stormbyar med början i fjällen. I söder får man bara lätt molnighet och måttlig till frisk västlig vind. Regionala nyheter kan ni se nu i tvåan, men nyhetstimmen är förbi. God kväll.